till denna föreläsning nummer 7 tror jag. När vi ska fortsätta att prata om hur man kommer åt databaser inifrån program. Och det där ska då symbolisera att till exempel, ja, eller föreställa dig att det är en app på en telefon eller någonting. Där man lagrar svampar i en databas. Och man kan lägga till och ta bort svampar i den databasen. De där ska ju lagras någonstans, typiskt i en databas. Och det vi ska prata om idag, vi ska fortsätta lite på förra gångens tema. Då hade vi ju MySQLs egna API och vi tittade på ODBC och JDBC. Och lite andra saker. Och idag ska vi fortsätta med ADO.NET som är Microsofts sätt eller ramverk eller vad man ska säga för att jobba med data i en databas och annat. Och vi ska prata lite om objekt också för att nu för tiden när man programmerar så jobbar man ju objektorienterat. Man har objekt, man har klasser, man har klasshierarkier. Och det där vill man förstås också kunna lagra i databas. Och man trodde länge att särskilda objektdatabaser, alltså databaser som inte jobbar med tabeller utan som jobbar med objekt och klasser, att det var det som skulle bli framtiden. Men istället visade det sig att nej, man fortsätter med samma gamla relationsdatabaser som vanligt. Och istället har vi fått Object Relational Mapping, alltså objektrelationsöversättningar, system för att göra det. Och jag ska nämna Hibernate och vi ska titta lite på Entity Framework idag. Okej. Om vi går tillbaka till svampappen här, så vi har förmodligen en tabell. Tabellen kanske heter svampar, som vi ser här. Med nummer, namn och sen lite andra data och svampar som man vill variera. Och här har vi en bild som föreställer programmet, programminnet. Kantarell, flugsvamp, data med ett par svampar. Och sen andra data som man håller på att jobba med just nu. Då. Och sen databasen. Och som jag har skrivit här, ibland bara en fil. Man kan ju tänka sig att det inte är en riktig databas utan att man bara skriver ner data på en fil. Men i synnerhet om det är en telefon eller handdator eller någonting man jobbar på så vill man kanske lagra det centralt någonstans ifall man tappar bort telefonen. När det gäller ADO.NET så finns det två sätt att jobba med data. Och det som man kanske i första hand tänker sig det är det vi kan kalla en uppkopplad lösning eller tvålagerlösning. Vi har vår databas med datat och så har vi programminnet och sen skickar man helt enkelt data fram och tillbaka här. Det vill säga att vi är uppkopplade mot databasen. När vi behöver mer data om svampar så hämtar vi dem med databasen med en select sats. Och när vi har ändrat eller skapat en ny svamp, ja, då lägger vi in det i databasen. Men det är inte alltid man kan uppkoppla hela tiden. Så ADO.NET har en icke uppkopplad lösning också. Vi ska se om jag kan få plats med hela bilden. Ni ser att nu mellanlagrar man data i programminnet. Vi har fortfarande en databas för data. Men sen automatiskt, eller mer eller mindre automatiskt, så kan man överföra data till en kopia här i minnet på klientdatorn. Och man har något sätt också att koppla data till, ja, till exempel användargränssnittet som man kan visa. Och så kan man, när man kommer tillbaka och har mobiltäckning igen eller när man loggar in på databasen igen, ja, då kan man skicka saker tillbaka här och lägga tillbaka dem i databasen. Det vi kommer att titta idag på det är i första hand den uppkopplade lösningen. Man tänker sig att vi har nätverkskontakt, vi har uppkoppling på databasen. Låt oss
oss titta på lite exempelkod. Det här är nu C Sharp, Microsofts programmeringsspråk. Det är ett av dem. Och det påminner väldigt mycket om Java, så att om man inte kan C Sharp så gör det inte så mycket, för det är nästan samma sak. Ni ser att det finns någonting här som heter systemdata.sqlserver.se, ett bibliotek eller paket med klasser och andra saker. Och det där är då ardo.net, biblioteket för en databashanterare som heter SQL Server CE. Det är en miniversion av stora SQL Server, Microsofts stora databashanterare. Och vi ser att senare här så går det här igen, att när vi öppnar en uppkoppling mot databasen så heter det inte bara Connection eller SQL Connection, utan heter SQL CE Connection. Så vi ser att nu har vi på något vis tagit ett steg bort från det här databasoberoendet i ODBC och blivit databasberoende. Så här har du nätkod, den är alltså specifik för just den databashanterare man jobbar med. Så ska vi jobba med Mimer så kommer vi behöva skriva om programmet och prata om Mimer Connection grejer istället. I alla fall, vi jobbar med vår SQL Server CE. Och på liknande sätt som vi har sett tidigare när man jobbar med ODBC eller JDBC eller MySQLs bibliotek, så vi måste börja med en uppkoppling mot datan. Jag skapar en connection, alltså connection-objektet som representerar uppkopplingen. Vi har inte gjort uppkopplingen, men vi skapar det. Och sen skapar vi ett SQL CE-command som är, ja, det kommer att vara en select-sats som vi kan köra mot datan. Så vårt command vi ska ge. Sen gör vi open, vi öppnar uppkopplingen. Och jag kan ju backa upp lite grann, för att vi har något som heter connection sträng. Ni ser att här står det DB connection name. Och vad det är en sträng som innehåller information om vad man ska koppla upp sig mot. Vad databasen heter, om man ska logga in som en användare med lösenord, så kan man ha med det i den här connection string. Här är det bara data source är lika med, sen namnet på databas, i det här fallet filen. Men vi sätter alltså, innan vi gör connection open, så sätter vi connection string här till vår connection string. Och så gör vi connection open. Och sen ska vi köra vårt kommando. Vi börjar med att koppla kommandot här till vår öppna connection. Jag skriver com.connection lika med com.connection. Och sen sätter jag command-text i kommandot. Vår select-fråga. Select nummer, namn, anteckningar, prioritet från uppgifter. Nu har vi inte svamtabellen längre, utan den som annan tabell. Och sen ska vi faktiskt köra frågan. Och då kommer ni ihåg SQL Exec Direct och SQL Prepare och allt vad det heter i ODBC. Här heter det Execute Reader, det vill säga exekvera frågan, kör frågan. Eller med andra ord, skicka den till databashanteraren, så får databashanteraren köra. Och så ska vi då få tillbaka ett Reader-objekt. Och det är lite det här dataset som vi heter i den andra sammanhang. En result set. Det är alltså resultatet. Där vi kan sen hämta ut rader med hjälp av en kursor. Och här då, ja, så länge som det går att läsa från vårt reader-objekt, så länge det finns rader för att läsa, så hämtar vi raden. Och då ser vi här att nu har man överlagrat de här array-klamrarna, array-indexeringsklamrarna eller mapping-indexeringsklamrarna. Så att om jag skriver reader, klammer, nummer, slutklammer, ja, då får jag förstås fram nummerkolumnen.
och namnkolumner och prioritetkolumner. Anteckningar struntar i. Man kan skriva 1, 2, 3, 4 också om man vill ha ordningsnummer. Jag tror det kan gå fest. Men det här blir lite tydligare på det viset. Och ni ser att vad jag gör här är att jag bygger ihop allt samman till en sträng och så kör jag det här i någon form av grafiskt gränssnitt så jag har något som heter utboxen som är ett fönster på skärmen. Okej. Och ja, går saker galet så får jag en CE-exception som man kan skriva ut. Och sen ska vi koppla ner uppkopplingen mot datan och så skriver kom på close. Så principen är ju samma som vi har sett hela tiden tidigare. Uppkoppling mot databasen, skicka dit en fråga, få ett svar, hämta en rad i taget och sen på slutet ska man stänga ner allt. En sak som jag tror att vi inte har sett är om man nu inte har en fråga i betydelse något som ska returnera. Om man ska till exempel köra den här frågan, delete från uppgifter. Ja, det tar ju bort alla rader i tabellen, men jag får inte tillbaka något svar från frågan. Och då finns det execute non-query som man kan köra. Där får man ju inte ut något driven objekt, för det finns inga rader som man ska titta på. Utan jag kör den här frågan och så försvinner det. Och även om man ska göra insert, om jag bläddrar ner lite grann här, spara en rad i databasen. Nu har vi en metod här där man får en färdig connection, ett färdigt command och sen lite nummer och andra grejer. Ja, då kan jag bygga en SQL-fråga. Insert är inte uppgifter, nummer, namn, anteckning, prioritet, values och sen bygga ihop en text här där nummer, namn och anteckning och prioritet finns med. Och så kör jag det med execute non-query, för här får jag inte heller tillbaka några rader i ett driven objekt. Och här kan man säkert åstadkomma någon form av rolig SQL injection genom att mata in olämpliga namn. Okej. Som sagt, det här var SQL Server CE. Jag vet inte om Microsoft fortfarande gör det, men vi går ner till Mime. Mime har också en sån här dataprovider som man kallar, som man kan använda. Och då får vi, om jag bläddrar ner till koden här, så får jag använda mig av mime.data.client som är det paketet för Mimer. Och sen då kommer jag jobba med Mimer Connection och så vidare. Men annars ser det ganska likadant ut. Så att koden, om jag jobbar mot SQL Server eller SQL Server CE, så är det ganska lätt att göra om koden. Det är bara att replace string i hela programmet. Men jag behöver ändå göra det. Det är inte bara att som med ODBC byta datakällan så funkar allt direkt. Ni ser att jag har en connection string. Nu blir det lite annorlunda här för att olika databashanterare har kanske olika sätt att logga in och så. Här kör jag mot en Mime-databas som heter lokaltompatestbas. Som vilket man kan gissa då finns lokalt på den här datorn vi kör på. Jag har ett user ID, det är med Technod. Jag har ett password som är Gazonk. Och när jag har gjort det, ja, då har vi det här med connection open och Mime command som får en frågesträng på det. Koden ser lite annorlunda ut. Tidigare då så skapade jag mitt command först och sen la jag in frågesträngen efteråt. Man kan skicka med det till konstruktorn här. Och sen är det ju samma princip som förut här att vi får ett reader-objekt tillbaka från execute reader och sen så länge det finns rader som man kan hämta så kör vi den här uppen. I det här fallet nu så är det
ett konsolprogram i Visual C Sharp då, så att vi kör i ett textfönster och får ut texter här med WriteLine. Och helt annorlunda än jag. Istället för system.cout så heter det system.console. Och sen stavar de name med stort M istället för litet M. Viktiga skillnader här för att det ska bli stämda av det. I alla fall, ur reader-objektet här, när man hämtar kolumnens värde i det, så får man ett objekt som kan vara vad som helst. Det finns särskilda metoder för att hämta vissa datatyper, 32-bitars heltal, 64-bitars heltal, strängar och så vidare. Men här får man ut ett objekt. Så av rätt typ. Och sen använder jag bara toastring för att göra ord till en textsträng som jag kan skriva ut. Okej. Och här brydde jag mig inte om att fånga exceptions. Så att om jag får en mimer exception så avbryts programmet. Frågor på det? Jag sa att nu är vi tvungna att ändra i källkoden varje gång som vi byter databashanterare. Varje gång och varje gång. Man gör det kanske inte så ofta, men om vi byter databashanterare så måste vi byta, ändra källkoden. Det slapp vi med ODBC. Och då kan man få ADO.NET också att bli databasoberoende genom att bygga en ADO.NET data adapter ovanpå ODBC. Så att nästa sak vi ska titta på, det är följande programkod. En dataprovider för ODBC. Ni ser att nu ska jag använda mig av paketet system.data.odbc. Och kunna komma åt ODBC-datakällor, precis som ODBC. Så att plötsligt nu så kan vi använda alla databashanterare som har ODBC. Och då blir koden ganska likadan igen, förutom att jag byter ut alla connections och commands och så mot ODBC-connection och ODBC-command. Och en grej till, nu behöver den här connection-strängen se lite annorlunda ut. Eftersom ODBC kan jobba med många olika databaser så måste jag ange vilken driver jag använder, i alla fall ett mimer. Databasen, samma lokaltomt var testbas som förut. User ID, skrev man user mellanslag ID förut, nu ska jag heta UID. Och password ska inte heta password utan ska heta PVD. Men principen är densamma även om man får ändra lite på detaljerna. Och vi kör connection.open och sen kommer samma gamla vanliga execute read och while loop här när man hämtar data från dem. Okej. Jag ska säga en sak till nu om när ni ska göra labbar nu på hållet och jobba mot mimer så visade sig att Mimers egen dataprovider, den här Mimer Connection, den funkade mot en lokal databas, till exempel min lokal Tomba-testbas. Men den funkade inte när jag körde från Windows här med den här nya Mimer-klienten som man kan ladda ner och körde mot den här vanliga databasen, basen.org.se. Så att om ni ska jobba med ADO.NET mot just basen.se eller antar jag mot andra Mimer-servrar som inte är den allra senaste versionen så verkar det som att då får man använda ODBC istället för att det funkar. Okej. Här har vi, om jag minskar ner lite grann, ett exempelprogram som använder sig av
Mimers dataprovider. Det är ett program där man kan då titta på innehåll i tabeller och även lägga in nya rader och så. Välja en databas. Nu visade det sig att det här funkade inte riktigt i Visual Studio 2013. Det gick inte att kompilera, man fick krångla lite. Problemet var att den försökte hämta vilka databaser som finns tillgängliga på den här datorn. Vilka Mimer-databaser som finns tillgängliga. Och det hade programmet på något sätt inte rättighet att göra, så att det gick inte att kompilera ens. Det går att skriva om lite grann så att det funkar ändå, men det är lite krångligt. Men i alla fall, det här är ett exempel på vad man kan göra med ADO.NET och Visual Studio i Windows. Det är hopfyllt på ett ganska bra sätt. Det här, hela den här tabellen som visas här, det är enda widget. Och ni vet, en widget är sådana saker som knappar och sådana här väljboxar och sånt. Det är den enda widget som heter Data Grid View. Och den kan man koppla till en tabell i en datakärna. Och så kan man visa allting. Jag har ett lite enklare exempel här. Här så gjorde jag i Visual Studio 2013 en sån här Windows Forms Application. En Windows Forms Application, det är, ska jag säga, ett vanligt Windows-program med fönster. Forms, det är fönster. Till skillnad från console application som vi gjort tidigare. Jag gjorde en vanlig Windows Forms application och vi ska visa det sen också. Då får man ett designverktyg där man kan lägga dit widget. Så då kan man ur en toolbox som man har, så kan man dra dit en datagridview och koppla den till en datakälla. Och sen kan man starta programmet och då pang så dyker upp data. Låt oss visa lite i Visual Studio. Låt oss börja med att göra ett litet enkelt program här nu med Mimer dataklienten som hämta lite data bara. Så jag startar Visual Studio här. Och gör ett nytt projekt. Och som vi sa då, för de här enkla programmen nu så. Vi ska börja med Visual C Sharp. Och vi gör en konsolapplikation. Så jag kallar den onsdagstest 1. Och då fixar den till lite programkod här och inne i main här så kan man skriva sitt program. Och vill jag så kan jag bygga ihop det här, Build Solution. Och sen kan jag köra det också genom att trycka på start här. Och ja, nu blinkar det bara till en sån här textruta för att vad allt programmet gjorde var att ja, det gör ju ingenting. Och sen är det klart och då stängs rutan. Man kan lägga in lite system. Console.WriteLine. Hej, hej. På det här viset. Och sen, för att vi ska slippa det där att allt sammans bara försvinner så kan vi ha tryck en tangent. Och sen kan vi använda System.Console.ReadKey. Och kör jag det här programmet nu. Jag klickar bara på start så byggs det. Ja, då skriver jag ut hej hej och så trycker jag tangent. Och nu står den och väntar i ReadKey där på att jag ska trycka en tangent. Så jag trycker och då är programmet klart. Det är ungefär som GetCO om man kör i C så kan man göra det. I alla fall. Låt oss då försöka hämta lite data ur min. Och jag börjar med att försöka skriva här uppe på using. Vi ska ju använda Mimer dataklient. Så jag skriver using, Mimer och den känner inte igen Mimer för att Mimer är ju ingenting som kommer med Windows eller Visual Studio. Så att
jag behöver lägga till en referens. För att tittar man här ute i Solution Explorer så har references, och det är då bibliotek som man använder som inte är som är som standard. Och då väljer jag Add Reference och Assemblies Framework, och så kan vi söka här och jag skriver Mimer, och där dyker Mimer Data Provider. Och nu är det inte så att Visual Studio hämtar det här från Mimers webbplatser och sånt, utan man måste ladda ner det från Mimer och installera på datorn. Och jag antar att 24 här är lite nyare, så att vi tar den istället för 22. Och så säger vi okej. Okay. Så dyker den upp här under references. Och om jag nu här försöker skriva Mimer punkt någonting, titta, då finns det ett client. Så. Då kan jag börja göra så. Och ja, vad man skulle göra, om man ska ha en Mimer connection för att koppla upp sig. Connection. Nu kallar jag den kond och inte bara C för att vi ska ha ett command. Och jag gör en new Mimer connection. Förstås. Oj, nu har det lite konstigt. Och sen ska jag sätta connection-strängen. Jag kunde ha, tror jag, skickat med det där, men vi kan sätta den här i connection-objektet. Och om jag då ska jobba mot lokaltompatest, jag måste kolla att det verkligen heter lokaltompatest på oss. Vi kör igång Mimer Administrator, säger jag. Och om man tittar, här finns remote-databaser och lokal-databas. Lokal-tompa-testbasen. Och jag kan ju då starta Batch SQL för att se vad det finns tabeller för tabell. Select stjärna från personer till exempel. Ja, om vi hade en tabell som heter person. Den ska vi försöka komma åt inifrån här då. Så i min connection-sträng så säger jag lokaltompatestbas. Jag ska tala om user ID, dbtech 0, och jag ska säga password är lika med gasonic. Och dessutom så ska jag faktiskt öppna den här. Så jag skriver connection.open. Och vi kan ju för skojs skull skriva fel här. Lokal istället för lokal. Så kommer vi att se om det händer någonting när man gör open. Sen behöver vi ett Mimer-command. Com är lika med new Mimer-command. Och då har vi så att man kan skicka med en text, man kan skicka med connection också här. Så att jag skickar med select-frågan här. Select, vad ska vi ha? Vad hade vi den där tabellen? ID, namn och telefon. ID, namn, telefon från personen. Och sen ska det vara connection-objektet också, så vi skickar med det också till konstruktor för Mimer-command. Och sen ska vi köra frågan. Och då kommer ni ihåg att vi får en data-reader, som vi kan kalla reader, tillbaka från command.execute-reader. Och för skojs skull så kan vi stava fel till select också. Select.
Och sen ska vi ha en while loop här. While reader.read, och vad read-metoden i read-objektet gör är dels att den stegar fram till nästa rad och dels att den returnerar falskt om det visar sig att det inte gick att hämta någonting. Och så kan vi då hämta string, låt oss ta namn bara, från read-objektet. Jag skriver toString här för att jag får ut ett objekt. Det kommer visserligen att vara en sträng, men det kommer inte kompilatorn att veta, så den kommer att klaga här på att jag försöker ta ett objekt vilket som helst och lägga den här strängvariablen. Så, och så skriver jag ut det på skärmen också. System.console.writeline. Namn är lika med plus namn. Så ska vi få ut alla namn. Och som avslutning så stänger vi reader-objektet. Det kommer visserligen att funka då för programmet avslutas, så att då stängs allting. Vi gör det ändå då. Det kunde ju varit en del av ett större program. Så, låt oss provköra det här. Och som sagt, vi hade ju skrivit fel här på lokaltompa-testbas. Vi provar vad som händer. Ja, till att börja med fick jag kompileringsfel. Vad kan det vara? Du missar parenteserna på string. Ja, titta där. Tack. Nu då. Ja. Och vi fick en unhandled exception och database lokaltompa-testbas unhandled. Ja, förstås. Så att det måste jag ändra. Och hade jag gjort ett try-catch-block så hade jag kunnat hantera det på något snyggare sätt. Och nästa fel var att syntax error, ja, jag stavade ju fel till select, så nu fick jag syntax error i frågan här. Så det måste vi ändra. Och sen kör vi start igen och nu funkar det som det skulle. För att vi fick Anna, Bengt och Bengt var det som fanns. Så. Du har alltså visat att det funkar att använda Mimers, den här dataprovidern, i alla fall mot en lokal databas här. Ska vi köra mot DBK-databasen på basen server? Och låt mig köra Mimer Batches kväll för att visa hur den ser ut. Jag ska avsluta det här programmet. Beamer Administrator hade jag inte startat här någonstans. Där. Remote Databas, DBK. Starta matchen SQL mot den och logga in med samma DB-teknologer. Och vad finns det för tabeller att jobba med här? Har vi kanske en persontabell där också? Ja, det finns en person som nämner nummerna. Nu ska vi göra ett program som använder ODBC-dataadapter här. Och jag börjar nu. Nu kommer det att se väldigt likadant ut. Så jag tar och kopierar allt det här. All den här programkoden som vi hade. Kopierar. Och sen skapar vi ett nytt projekt. Det ska fortfarande vara en konsolapplikation. Onsdagstest 2 kan jag få heta. Och än en gång så får jag ett tomt program där man kan bara fylla i saker. Jag skriver using system.data.odbc. Ja, den fanns däremot tillgänglig från början. Och det kanske inte är så förvånande för att det är ju Microsofts teknologi. In i mail här nu. Jag börjar med att klistra in
all koden från förut och nu är det ju fel för att det står mime överallt. Så låt oss göra find and replace. Jag byter ut överallt där det står mime, så byter jag ut det mot ODBC. Nu kommer det... Vi provar att köra. Det kommer att bli fel, men vi provar att köra. Här får vi en exception. Och den säger ODBC Driver Manager. Här delen på av ODBC som hanterar vad driver säger att den känner inte igen datakällan och ingen standard drivrutin anger. För att vi skulle ju ange en drivrutin här för ODBC. Så tillbaka till koden här. Och ändra i connection-strängen. Driver ska vara lika med mimer. Vi skulle ändra så att det stod inte user ID, det stod UID. Och vi skulle ändra så att det inte stod password utan PVD. Och där borde det väl egentligen gå att köra mot lokaltompa testbas. Vi kan testa det. Ja, det gjorde det. Det här är ju samma Anna, Bengt och Bengt som jag hade i lokala databasen här på datorn. Men jag vill hämta från databasservern, basen OSI. Så jag skriver, byter database till DBK. Och sen var det väl så att då hette det inte ID utan då hette det nummer. Och så kan vi köra. Och vad fick jag fel? Mimer. Nummer is not a column of an inserted table. Hur var det nu? Nummer, namn, telefon från person. Ah, den heter inte person, den heter person. Nu. Ja. Där fick jag samma namn på personen som fanns i den. Jag tror att jag har en tabell personer också. Som är lite större. Hur många rader är din personertabell? Ja, det var några stycken i alla fall. Och ändrar man till personer. Oj. Ändrar jag personer här och sen hämtar det väl ID så kan jag köra mot den tabellen istället bara för att visa att det också funkar. Och det går ju hyfsat snabbt i alla fall. Att OAÖ har blivit fel här, det är inte ODBCs fel. Åkestig här på slutet till exempel har tappat ett år, utan det är när jag var inne i databasen med mime. Så, då har vi sett att vi kan använda ODBC-dataprovidern. Låt oss prova det där med att koppla ord.net till användargränssnittet. Jag stänger den där, jag gömmer undan den där och den där. Och sen hade jag här. Här är dataset browser, det är ett exempelprogram som finns på Mimers hemsida som man kan ladda ner. Och då ska man egentligen kunna välja mellan olika databaser här. Datakällor, det går inte. Så jag får säga select DB. Och även fast jag inte fick mata in någon databas så fick jag då tabeller som finns. Och till exempel tabellen personer här. Kan jag göra load på. Och då kommer en massa personer här. Vi kanske ska ta den lilla tabellen som jag hade. Ja, den syns inte av alla ledningen.
Ja, i alla fall, vi ser att det är en tabell från vår databas här som vi har visat. Och det här är alltså en data grid view, och jag ska visa hur man gör det där. Än en gång så startar vi Visual Studio. Nej, testa kanske. Jag startar det fel program. Det jag skulle göra var alltså att jag skulle starta Visual Studio. Där har vi Visual Studio. Och vi gör ett nytt projekt. Och Visual C Sharp och så Windows Forms Application. Onsdagstest 3 kan det heta, tror jag det stämmer. Och då ser ni att då får man ett litet fönster här i det här designverktyget där man kan lägga till saker. Och då har vi våran toolbox här. Här har man diverse grejer. En knapp till exempel kan man dra dit, och så har jag en knapp där som jag kan trycka på sen. Men det jag var intresserad av var ju en data grid view. Så jag drar dit en data grid view. Jag kan ändra storleken lite grann på den. Och sen här då så har jag möjlighet att välja data source. Och då ska vi se om vi kan göra rätt den här gången. Jag lägger till en projektdatasource, och datakällan jag vill ha är ju en databas. Och ett dataset kan jag välja på här. Och här då så kan vi välja mellan någonting. Jag tror att vi ska göra en ny. Jag hade tänkt att använda Tomba testbas. Jag kan ange en connection string samma som jag hade förut. Driver är lika med beamer, database är lika med lokal tompa testbas. UVD är lika med DBTech. PVD är lika med gasok. Och vi får fortsätta med det efter rasten. Okej? Okay.